kommer upp och... Oj! Välkommen tomten, välkommen, välkommen! Det finns bara snälla barn här. Ja. Speciellt de där två. Ja. God jul. God jul. God jul. God jul. Hej tomten! Hej! God dag! Det är tokiga Sven det där. Han bor här på adressen. Har jag tokiga? Och jag tror tomten glömde någon att hälsa på här. Usch. Här. Usch. Åh. Oh. Här har vi. Oj. Ja. Vi har många här. Vi har en skön fåtölj här för tomten att sitta i. Ja, somna inte där. Ja. Är tomten hungrig då? Eller har du fått mat? Ja. Nej, alla människor har ställt ut i röd. Ja. Åh, oh, vad bra. Ja, det var tokiga Sven som har skott. Ja. Det är tokig du. Oj, så ska vi se om vi har någon julklappar kvar. Jag tror att vi har någonting här. Oj. Jag har varit, många hus har jag varit till. Och mycket. Mycket snö är det. Hela julafton har gått åt. Och idag. Ja. Nu ska jag åka hem. Till tomtemor. Och alla nissar. Men först ska vi lämna julklapp till Nicole. Mm. Är det Nicole? God jul. Vad säger man då Nicole? God jul. Ja, titta. Ja, tomte vill ha en kram. Så. Kommer han igen? Finns det någon Neo? Det är jag. Nej, jag är också Neo. Det är Neo. Nej, det är Neo. God jul. Åh, oh, oh, bra Neo. Oh, ja. Han var inte så farlig. Vad duktig du var. Filmar du? Ja. Stora paket. Tomte ser dåligt lite, men... finns det någon? Erika? Ja. Visst är det så? Då har vi någon Erika också. Nej, men får tomten krama dig också? Ja! Vi får se vilken fin. Vad spännande det är. Åh! Ja. Rimmat så. Ja, just det. Ja, just det. Det är mig. Ja, just det. Ja, just det. Har vi någon Emily? Oj! Emily? Nej, jag får Emelie. Nej, jag får Emelie. Åh, på tomten kram. God jul. Tackar, god jul. Oj, en snäll flicka tror jag. Nicole. Nej. Åh, nu blir det kram Nicole va? Ja, för tomten är liten kram. Åh, vad mot. Ja, vad duktig du var Nicole. Ja. Och jag tror jag har långt ner på botten i säcken har jag sista. Titta. Ja. Sista. Oj, oj, oj. Den sista som uträknar, är det nu? Snart har det jag. Det är slut i säcken nu. Stackars tomt, jag har haft en jobbig jul nu. Titta, nu är ja. Nu har jag delat ut sista julklappen till Neo. Nej. Jaha. Ja, så! Ja! Ja, men postverket har varit här också och hjälpte. Jajamän. Ja. Man får ta till alla nissar man kan. Till och med postnissarna. Men de här flickorna, tomten, de här flickorna, de trodde inte att det skulle komma någon tomte. Nej, men... De trodde inte på tomten. Nej, för tiden tar det tid för tomten. Som inte drog på tomten. Ja, vänta får vi ta en bild på bara. Ja, så ska vi ha på tomten.